Jag önskar att jag hade kommit på det här, men det är, jag är faktiskt tiotusentals år sen på bollen. Ja, jag ska prata om storytelling. Och varför ska jag göra det när det är så himla gammalt? Jo, för att det funkar. Det är ju därför jag har hängt med så länge. Och det finns massa olika recept på hur man berättar en bra berättelse. Eller jag skulle snarare säga att det finns massa olika varianter på samma grundrecept. Ni kommer få en variant här av mig som jag tycker är väldigt bra. Jag har använt den själv väldigt mycket och jag har också sett på alla de här personerna jag jobbat med retorik och presentationsteknik att det är bra. Varför ska man ha stories i sin kommunikation, i sina presentationer? Jo, för att det är berättelserna som får publiken, åhörarna att känna. Det är berättelserna som får dem att relatera. Det är också berättelserna som får dem att minnas. Det här med känslan är viktigt för att det är ofta känslan som får oss att agera. Och varför håller vi en presentation överhuvudtaget? Jo, vi vill ju få dem att agera. Köpa en produkt, ändra en vana, testa något nytt och så vidare och så vidare. Där är storytelling ett ovärderligt verktyg. Okej, första ingrediensen i det här receptet är alltså karaktärerna och världen. Det är viktigt att göra de här sakerna supertydliga för åhörarna. Så vilka handlar den här berättelsen om? Måla upp karaktärerna så att de verkligen kan se dem framför sig. Berättelsen kanske handlar om dina två första kunder. Det är som företagsberättelse. Så han var 2 meter lång, hade skinnjacka, pratade norrländska. Hon hade tuppkam, en papegoja på axeln. Där får ni en bild av dem. Världen, var befann de sig någonstans? Jo, jag mötte dem första gången på deras bedrövliga, sunkiga kontor. Det var ett gammalt cykelförråd de hade byggt om. Det var massa second hand möbler överallt. Där får ni en bild av karaktärerna i världen. Och du är också en del av berättelsen. Det är ju dina kunder som du hjälper. Sen kommer vi till andra ingrediensen. Det är konflikten, utmaningen som de här karaktärerna stöter på. Ja, i den här storyn vi har börjat hitta på nu här tillsammans, då kanske det är så att det var kaos i ekonomin. De hade pärmar, kvitton från golv till tak. Det var verkligen ingen ordning alls. Och det här höll på att skälpa hela deras verksamhet. Alla berättelser har en sån här konflikt. Det är det liksom som sätter igång storyn, som gör den intressant. Vi vill se hur de här karaktärerna ska lyckas hantera den här konflikten. Det leder oss in på nummer 3 som är botemedlet, alltså lösningen. Hur hanterar de konflikten? Jo, det här är en företagsstory. Jag vill antagligen visa att mina produkter och tjänster är fantastiska. Jag kanske är redovisningskonsult. Då blir botemedlet i det här fallet hur jag hjälpte dem att få ordning på sin ekonomi. Så idag ser det helt annorlunda ut. Nu har de 3 små prydliga pärmar som står i ett skåp någonstans. Och kontoret är liksom klanderfritt. Så där har vi fått in botemedlet, alltså lösningen, och också utvecklingen som är nummer 4. De har alltså gått från kaos, från ett stökigt kontor till ordning. Och det är det här som gör en berättelse intressant. Att följa några karaktärer som stöter på problem, de hanterar problemen och det gör också att de utvecklas. Så, där har ni hela receptet. Se till att använda det här i era presentationer och rabbla inte bara torra fakta. För när ni lägger till storyn, alltså de här personerna som publiken kan relatera till. Och när de får följa de här personerna i olika situationer, då kommer er presentation också att få kött och blod. Lycka till!